Jangan cak lagi akar. Jangan sekra. Macam apa? Agak kita. Agak. Oi, Dede buat inte bra. Vad är det här? Vad är det här? Tråd, vad är det? Hallå. Orang hawa macam-macam dia ada atas. Nyo ko potito sa tino. Papadung ah. Kalanjung. Lali ay no wadu magumagun. Apa ni buah na payah peduk bu lah meh. Ni goreng bu untuk meh. Nak tu. Ha? Cak bu bukan ni. Gaduh dan ni pulik bawang mai ke dong. Cok dah. Parah tu. Hana payah rah bro. Ni hana tu. Ni kalau balik-balik. Au ya. Macam siapa aja balik. Hai. Kita ni kada galak nak magun-magun mah. Tidak enak. Ni oleh hom bu ni kita goreng bu kita ni. Pada bo. Apa lu? Ha. Ini nak plek. Ha, plek je pati mau ni pak. Oh ya. Weo. Mati mana? Ada cok. Masa sekolah. Hah? Masa sekolah. Abu. Abu. Ayo, ada tugas ada internet. Okey? Nej, det läser ripopen. Jadi anak gelak ni. Korang aja ni. Apa ni kata dia luar dah? Ya. Mungkin ni.
Ska det bra att beställa hem? Nej, det måste vara... Den är så bra. Det är handkapten här om du vill ta en. Ja, tack så mycket. Ja, en kapten på sig. Ska vi göra så små? Jag stannar. Kan du ha plunga? Tack. Ja, kolla. Nej. Ska man visa? Hej, jag En sax av lite längre. Ja. Men jag tar med den. Sopbanke. Det är bra så här. Där är den. Här ska man kolla vad som finns. Ja, bara. Eller hur? Oj. Det är lite jobbigt för oss att jobba. Nu är det extra personal. Ja. Åh, det var den död. Kapres lehai kepek pepeh dia tu. Man vill också ta kort av. Jag vet inte hur de låter. Det var så målvakt. Vi vill öppna dina vingar. Kanske jag ska göra en bild så han kan säga det.
Kak. Säg du det. Kom, let's do it. Kakak. Semingin. Kak. Gikollen kalla. Det där är en riktig fågel. Pippi fågel, vad ska du? Karena di kade kara di so. Lasta. Makain ka lang no. So. Det gillar vi att åka. Ja ju. Ito lang lang yan. Det får så lite leksak. Lasta det pasti. Ya adik kadang cak lagi askar je. Jaga tentera. Man kan inte se det. Du ligger nog och vilar där, tror du inte det? Ja. Kaniner. Alice, det går jättebra ju. Därför det kan bli lika lilla. Ja! Hanna. Då är jag här. Seriöst. Det där är stilla. Nu vet ni vad tjejer. Den är lite lättare, den där borta där för den. Det är en massa väg på grejer där borta. Nej! Jag har inte fötterna. Ja, men om jag väntar. Oj. Det här är jag, grann. Det är rätt. Kan man inte få så här hoppa över en del? Nej. Jag kan inte. Nej. Hunga. Jag är inte bra. Du åker också ner i marken. Nej! Jo, när du isar. Nej. Okej, du får en extra. Asta, jag ska klara. Karl, du får en extra. Okej? Vadå extra? Om du ramlar ner. Okej? Ja, men det kommer jag. Hur kommer man upp på nacken? Muskler. Ja, bara. Muskler är skillnaden. Men lägg av! Ja, men jag behöver det. Jag la lite slag. Hur går det här då? Ya adik payah wati. Ja, det är så full. Kommer du? Men alltså... Klättra upp. Nu är det... Nej. Ja! Okej, men jag skulle klara mig. Ja, jag skulle också klart det nu. Kommer du få förstöra lite? Kan vi skjuta på den här delen? Det kommer vi aldrig klara. Kommer vi inte klara det? Jo, men jag skulle klara det om inte de skulle störa. Ja, du störde mig. Du bara höga bonker. Jag fick inte fan köra. Nej, så. Ja, där åkte du. Jo. Du åkte. Gå ner. Okej, det här är bara träning. Ja, men då- Ikväll är det riktiga.
Ada anak cepat di mana dia jawab tu. Tadi Nej, men inget buss. Okej. Observera båda och jämför. Du Karl, vet du vad jag gjorde? Jag gjorde så här. Ja, exakt. Alla går bort och vi säger så här. Jag vet. Nu gick en till bort. Vad är det Tarzan-lilla? Men Tilda, du fuskar. Tilda. Gick det greit? Det är de andra som inte får till. Och sen blir det så vanligt som Men så jag visst. Robin, hur kommer du ner? Satte den än? Vi har lite dålig balans på den foran därför. Ja. Jag kommer inte ner, pappa. kom igen. Vet du vad vi kan göra? Vi kan ta oss en löpa. Nej, alltså jag får så. Gick. Ja, bra. Ja, jag håller. Så kommer nästa. Så, vad är det? André, bara upp henne lite till. Gå på nästa. Ta över nästan händerna. Vi håller dig för det händer inte. Jag håller. Så. Nu är det ännu svårare. Nu ska du längre upp. Ett. Släpp den andra. Släpp. Jag håller dig för det händer inte. Jag håller. Ska du ta man med ringarna? Eller ska du direkt till bryggan? Direkt till bryggan. Okej. Nej, den här. Ja, då är det både dag. Resta upp. Och så sätter du där. Och så svingar du dig till nästa rep. Det där är jättebra. Där kan man bygga landskap. Det är roligt. Men du fick en ny. Släpp den och så upp på den. Ta upp. Nej, du kan. Inte. Kan du inte här dit? Lite längre så du får på fötterna här. På knut. Och bräde på jag gungar bara. Bunga betul. Ska jag hjälpa dig väl? Lite fort. Nej, hallå. Pappa. Ja. Nej, kaka, det här är kyckling. Nej, det där är den är inte kyckling. En kyckling låter så här. Buck, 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 buck. Buck, buck, om det där. Buck, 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 buck. Bucky, buck, bucky, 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 buck. Nej.
jag måste bli fri. Va? Hur pratar de här? Pip, pip. Ja, men fan, när man åker där. Man åker där, det går. Ja, du. Ja, lite hela. Det är här, men där. Nej, du tack. Den väger jättemycket till den där. Ja, nej, ruda di mentang kalau bagaimana? De där två killar ska bråka. Vem som ska få tjej. Det är därför de snurrar. Ah. Isi matentang. Okej då.
Kamu jangan pilih siapa yang pilih. Ya, ya biết. Nó một cái nó mà cãi. tillbaka 30 eller hur? Ja, men jag har inte se någon. Eller ge mig 50 kronor, jag har ju 20 här. Det var så fem. Du kan ge tillbaka den. 50 kronor jag vill tillbaka. Så. Jag hade inget att säga. Nej. Saat ini adik, bentar sini. Bukan kakak, bukan ada mau disuruh. Buka. Dia buka juga. Jag har pausa. Buka di lemon dulu. Okej. Bentar, dia buka dulu. Jag vet inte. Vänta, hur mycket? Tapi ngaji bempeng pada ni.
Nyapa kak ajak. Dua apa? Dua. Dua bawah tu muka dalam yang. Bra fisk här. Kom hit och klappa. Där har vi den! Och här kommer det stå scout. Ja. Här kan det bli. Ide antu Indonesia di. Kita dua. Nej, okej. Men det var inte stora. Ni paju jaro benda ah. Och så lägger jag musik. Det var ready. Hallå, vad gör jag? Jag är matskog. Lägg din hand över. Yang paju jaro ada. Terus raya. Beli kabi ya kak kalau itu. Beli kabi kalau itu. Oren, kukala oren. Mr. Oren. Kakak punya orang Mr. Oren. Pula kok perlu macam ni. Mr. Oren. Garu-garu jada-jada apa? Kakak. Ini orang dia. Cek gambar apa? Tidak kenal. Abbo helt koncentrerat på den där. Anak Kim. Abbo le! Nej!
här var Alexo, Nico och Vince. I wanna know. Jag heter Sara, Henry, jag sitter med Linus Larsson som är teknikredaktör eller teknikstudent. Så det är fick med mig idag och du där ute i landet de är också med och vi fick ett sms från Björn, alltså på appar som vi saknar. Han skriver, jag saknar en app som meddelar viktiga meddelanden till allmänheten samt meddelar när ett företag återkallar produkter av olika anledningar. Är man inte väldigt aktiv på internet så missar man ofta det sistnämnda. Det är väl sant. Kampungan. Var fick du bröd ifrån? Jag satt och visade. Ganti dia jeruk. Kau nak ganti jeruk, Fånga mitt i munnen. Kena. Ja, det kommer. Ganti dia jeruk. Mamma, buka saja. Ah. Ganti. Yang ganti dulu ganti. Apa bayar ya? Para elok. Abo måste försöka. Abo, det kommer finnas en förra vändos. Men jag har inte Ganti kena. Är det jag som får i hand om dig? Kena. Kena baju. Baju. Kena. Dekat dulu. Ini kita drop. Ijak dong ha. Kelai ni. Kalau. पहले तो ये कथे Kata yang drop sista. Nej. Kata. yang nang baju no Abo. Aku berpunga le. Yang gelom mo. Kakak kau salih tu.
Habis habu nak apa palak-palaknya le. Ha, habu nak kelak ya. Ah. Adik, aku saya bisa gosok nak. Mau keluarin tu gosok. Itu jättemycket kita består där. Inte gosok. Vaya! Amo vinare! Keluar. Naik dalam DP. Och vad ska vi inte prata om då? Okey. Bebelah ke apa? Tunggu tak orang. Gimana? Assalamualaikum. Seum. Tutong ko. Boleh lanjut akak. Ada tutong. Okey, bentar deh. Apa yang dia ajuan dari terus rumah itu dah
Dalam selepak ni. Bersih ke mana? Bu. Wah. Kondak bu. Adik, hidup lain apa jam kanan? Itu main dong. Hai. Kita lantai tengok. Yuk pak, aku lantai dah. Hai ke kenoi tak apa, gede tak apa. Iwo binar ada dia. Iwo ada ni cara nak. Inan dam mati. Ah, adik, dah. Inan. Pak je. Ada juga. Tak apa betul-betul. Boleh ada. Ingin ting, jangan. Bulan ni. Tu yang sebang. Sebang betul. Sebang bar. Akak ada tu. No, dia no. Ada face itu. Aida. Oh. Betul? Dari Jatuh kan? Cak. Dari min. Tak pulang hari ni pun.